623 kronor i burkar och flaskor. Så mycket lyckades fjärdeklassarna i Västra Karup samla in till världens barn inför SVT:s insamlingsgala. Pengar som räcker till hela 178 poliovaccinationer. Och så här såg det ut när David Lindgren tillsammans med programledaren för världens barn, Rickard Olsson, också fick klassen att sluta räkna tomburkar och istället dansa.